Där Sebastian Wendel Martinez med Emma Stonegård som möter Sofia Kossonen på Zone Pro League 2 här i Göteborg. Och nyflätad, fyllt på med energi i tanken. Ja. Hur känns det så här en dag innan du ska kliva in i buren? Det känns asbra. Jag är jättetaggad. Den här dagen har varit så här, bara mycket folk, mycket intryck typ. Men jag är redo. Jag är jättetaggad. Det ska bli svinkul. Och hur känner du kring att just det, kliva in i buren, inte i ringen, men i en MMA-bur? För att Zone har ju nu kört på det här konceptet att de kör MMA, eller thai-boxning i MMA-bur. Så vidare, jag vet enda svenska och första svenska organisationer som gör det. Hur känner du kring det? Ja, det är väl. Det är väl enda och den första. Och det tycker jag ska bli kul. Jag har inte tänkt på det så mycket, men kommer känna typ när jag kommer in, jag kommer gå in och känna lite på buren och så här, väggarna, golvet och allting. Så jag känner mig lite redo liksom, men det ska bli kul. Det känns som att det är lite en annan, man kommer att röra sig ganska lika tänker jag, men det blir inte just de här hörnerna och liksom sådär. Så att det ska bli kul. Jag vet inte vad jag ska förvänta mig riktigt, för jag har inte fightat så bur innan, så att, men det blir nice. Du behöver inte oroa dig om att någon ska ramla ner från, från ringen i alla eller fall. Genom repen. Exakt. Eller, ja. Så vi slipper de skräckmomenten i alla fall, och det kan jag tänka mig är skönt. Du möter då Sofia Kossonen som är betydligt mindre erfaren än vad du är. Hur mycket vet du om henne och hennes stil egentligen? Alltså vi är typ kompisar. Så att, jag märkte det, för att ni stod och snackade som att ni var gamla vänner. Men, Nej, men det är vi typ. Vi har tränat lite ihop och hon var och kollade på min senaste match nu som var bara för en månad sedan här i Göteborg. Och hejade på mig och sådär. Så att vi har suttit och snackat skit ganska många gånger och druckit bubbel och hängt liksom. Men vi tränade väl ihop för kanske, hon var uppe i Stockholm och tränade lite med mig. Jag har varit här och kört med henne på Lejonkulan några gånger. Så ja, hon är stark. Hon är asgullig, härlig tjej. Och det ska bli skitkul imorgon. Hon har så bra stil också, så här thai-stil typ. Och inte vad jag har sett i alla fall, att hon inte springer runt så här. Och jag har mött ganska många som så här, springer runt och typ så här. Jag tycker det ska bli kul att få möta någon som också har så här thai-stil liksom. Så det ser jag fram emot. Vi skrev typ en dag sedan, hon bara, vi skiter i det om att springa runt. Jag bara, ja, exakt, det gör vi, skiter i det. Vi bara ska ha en bra fight, vi bara bjuder på show. Så att det känns jättebra. Men kan det verkligen kännas jättebra att gå in i en bur och slåss med sin kompis? För att, jag menar, om jag och kära söta Adal bakom kameran skulle slåss, jag vet inte om jag hade kunnat se fram emot det på det sättet som du gör. Men håller du på, tränar du annars? Håller du på med det? Aha, okej. Okay. Ja, då vet jag inte vad det är med dig. Men jag tror att du liksom kopplar bort det när du går in. Alltså, det spelar ingen roll vem som är där inne. Jag tycker typ det känns, vi pratade lite om det innan, jag tycker typ det känns lättare eller skönare på ett sätt. För att det blir lite mer alltså avslappnat på ett sätt. Typ. Mm. Och sen när man kommer in där så är det ändå inte som att så här, oh, nu ska jag slå Sofia och skada henne. Utan, alltså, man vet varför man är där. Liksom. Och hon har tränat hårt, jag har tränat hårt. Och sen är vi kompisar efteråt. Liksom. Så det känns inte som, alltså, jag tänker inte så jättemycket på det. Jag tycker mer det känns lite så här, mer avslappnat. Det ska bli kul. Liksom. Okej. Okay. Yeah, det är kanske lite mindre vanligt i MMA att man möter folk som är man är lite nära mot eller tränat med sådär. Men, alltså, jag tror att det blir lite så om du möter någon som, alltså, du, i kampsportsvärlden känns det som att ändå många vet vilka, alltså, du känner många, man har mött många förr, vet vilka de varandra är och sådär. Så jag tror att det händer förr eller senare liksom. Men du kopplar bort det när du går in i buren eller ringen. Liksom. Mm. Okej, okay. Ja, men det är en bra poäng. Förr eller senare så kommer jag väga möta som ni båda. Ja, men det är samma som om du sparas på klubben. Ja. Om du sparas och du sparas på klubben, ja. Det är inte som att du bara, det här är mina kompisar, jag kommer inte ta i. Det är klart du tar i. Ja, ja. Du kanske gillar någon också, men det är that's the game liksom. Alltså, ja, alltså det är kanske lite annat. Jag tänker typ MMA, jag hade inte velat köra ground and pound mot en nära vän, speciellt men, kära söta. Nej, exakt. Ni tränar ihop eller? Jag börjar lära honom lite grann. Ah, okay. Ah. Men skönt för dig att han kommer aldrig slå dig hårt. Okay. Men inte ground and pound i alla fall. Nej, okay. Men så kan du på något sätt separera, liksom, typ, kolla på henne analytiskt och se hennes färdigheter som fighter, se vad dina fördelar är och analysera fram. Eller går du kanske lite mer på känslan med tanke på er relation? Alltså inte med tanke på vår relation, men nu har jag inte sett henne så jättemycket. Alltså jag har inte analyserat så jättemycket. Jag såg henne i SM
semi förra året. Mm-hmm. Och då skulle hon möta en tjej som jag mött ganska många, så hon kom till mig och bara, Emma, vad ska jag göra? Typ, ska jag slå henne? Jag var okej, okay, ska jag göra så här? Men så det är väl den jag sett. Och sen, så jag har inte analyserat henne så jättemycket. Jag vet att hon är stark, jag vet att hon gillar clincha och att hon är så här, hon är stabil liksom. Mm. Vad du svarar på din fråga? Yeah. Jag har inte analyserat så mycket, jag går på lite på känsla. Okay. Men jag gillar att gå på känsla. Vad skulle du säga är din största fördel mot henne? Rutin, dels. Eftersom att hon har kanske hälften av de matcher jag har. Mm-hmm. Och kanske de jag mött. Alltså, ja, men rutin liksom. Att jag har gått många matcher och jag har mött många väldigt bra fighters liksom. Om man kollar på meriter. Sen är jag lite längre. Men om det kan vara en fördel så. Ja, det kan du. Behöver inte vara. Jag mötte en väldigt lång tjej för en månad sedan och så vann jag ändå. Men jag känner väl att det är ändå skönt att vara lite längre typ. Ja, jag tror nog det är en åsikt många delar. Men när du kollar på det då. Vad skulle du säga är din största första fördel har du klarat av. Men vad skulle du säga är liksom anledningen, vad är det som får er match att sticka ut kontra många andra? För att det är många spännande matcher. Jag tycker det är ett bra matchkort både på MMA och thai-sidan. Vad är det som du tycker utmärker just er match? Vad tycker du utmärker den mest? Alltså nu eftersom jag tänker storyline så tänker jag okej, det är vänner, bekanta som ska fightas. De är lite mer bekanta med varandras stil. Det kan leda till att den här lite längre liksom feeling out-processen blir mycket kortare. Så jag tycker det som utmärker det är att det är två tjejer som är lite bekanta med varandra och nog kommer kunna ta till hårda tag ganska snabbt. Ja, men det tror jag med. Också eftersom att det är 3x3 rond liksom. Det är 3 ronder, det är fullt ös. Sen tror jag väl att hon har väl haft möjlighet att analysera mig lite mer. Alltså sett mig på lite fler ställen och sett mig fightas mycket och så. Så att hon har väl säkert analyserat mig. Så att, skulle vi fråga henne kanske skulle få lite mer analytiska svar liksom. Men det skulle vara att hon kom in som underdog liksom och möter mig som svensk mästare 3 gånger och väl vart på liksom internationella mästerskap liksom har rutin alltså på mer proffsnivå liksom. Mm. Det är ju en hel del press också, att förväntningarna är ju att om man kollar på meritlistan så ska ju du ta detta. Ja, men alltså på pappret ja. Ja. Men sen tar jag inte ut något i förskott liksom. Alltså, hon tränar hårt för det här, jag tränar hårt för det här och allt kan hända liksom. Så det är bara att gå in och göra sitt bästa oavsett vem du möter liksom. Oavsett om det är en underdog och hon har hälften av mina matcher eller så, det är liksom, du får ändå gå och göra ditt bästa. Eller så tänker jag, så jag kommer göra det. Så att, hon har ju på något sätt inget att förlora. Nej, det har hon inte. Hon känns ju väldigt orädd. För vi pratade och det blev hennes förslag i den här matchen. Hon bara, ska jag möta någon, ska jag möta Emma typ. Och jag bara, respekt typ. Fair enough. För att jag var ju underdog för inte så många år sedan och mötte liksom de bästa och tänkte, jag ska slå de bästa om jag ska bli bäst. Mm. Och så gjorde jag det liksom. Och that's the way, tänker jag. Ja, nej, jag tycker det känns kul. Hon känns orädd och så här, som du säger, hon har inget förlorat. Så det är bara att gå in. Ja, men jag tycker detta blev genast en av de mer spännande matcherna för mig också när jag fick reda på allt detta. Men jag tycker det. Alltså det här kvalitet, thai och... men jag tror att hålla ögonen på den imorgon. Alltså, Ja, men jag håller med. Det är väl en bra punkt att avrunda på. Så se till att hålla ögonen på matchen mellan Emma Stornegård och Sofia Kosonen imorgon. Vi får se två vänner drabbas samman i buren och jag är ganska säker på att det leder till fyrverkerier. Så tack så mycket och lycka till i matchen. Tack.